God aften og velkommen til den 11. time, hvor vi i aften sender et helt særligt bogprogram. Vi er stolte over at kunne præsentere over 1 million historier på under 30 minutter. Den danske forfatter Peter Adolfsen er nemlig gæst, og senere kan vi så vise en enestående reportage af den svenske stjerneskuespiller Melinda Schinnerman. Hun var tidligere gæst her i programmet, og der opfordrede jeg hende til at finde ud af, hvad der gemmer sig inde i den her papboks. Det er en bog, og den rummer nøglen til Stockholms undergrund. Jeg kommer ikke så tit i Stockholm. Vil du kunne være, hvad skal man sige, vores programs kunstkorrespondent? Ja. Sådan, at du får et eksemplar af den her bog. Ja. Jeg kan også sige til dig, at hvis... Nu er det jo stadigvæk en boks, og det er også sådan, hvis man virkelig undersøger den her boks, så er der flere skjulte rum i den, som giver nye forklaringer. Okay. Wow. Vil vi kunne gøre det, at du får et eksemplar, og så laver du et indslag, hvor du prøver at undersøge nogle af de her ting? Absolut. Hjertegjerne. Ja? Ja. Jamen, så er du ansat. Ja. Ja, det er altså senere, at vi viser Melinda Schinnemanns enestående reportage fra Stockholm, som vi netop har modtaget. Velkommen. Okay. Peter Adolfsen, velkommen i den 11. time. Tak. Forrige sommer... Der læste jeg din bog Machine. Jeg var meget begejstret for den. Og senere her i programmet har Simon Kvam fra Nephew også vundet bogen. Da Jørgen, så du det? Jeg lod mig det fortælle. Ja. Jørgen Hjorting sad der, hvor du sad, og så var Simon Kvam på telefon, og så valgte han din bog som præmie. Jeg håber ikke, han blev alt for skuffet, men... Nej, det ved vi ikke noget om endnu. Nej. Ja. Nu har du så lavet en ny bog. Den er ikke udkommet endnu, men den er færdiggjort. Altså, det har taget dig 3 år at udtænke den, men kun 2 uger at skrive den. Ja, altså, 3 år at udtænke den. Man kan sige, det er de der 3,5 år siden, jeg fik ideen. Og det tog jo ikke andet end et sekund. Men så er det et meget stort problem for mig at få fat i en metode, hvormed jeg kunne skrive bogen. Det forstår man, når man ser, hvad det går ud på. Vi har lagt den her på bordet, fordi vi vil filme den med et kamera, der sidder oppe i loftet. Jeg ved ikke, om man kan se. Der er det. Så kan man se, hvad det er, der foregår inde i bogen. Det er en speciel teknik. Man kan sige, sætter nye standarder for, hvad en bog er. Ja, altså det er jo den mest omfangsrige publikation på dansk, i hvert fald. Men i virkeligheden, jeg hugger jo en idé fra en død franskmand, som lavede en bog, der hed 100.000 milliarder digte. Og det var 100.000 milliarder, det er jo en del mere end 1 million. Men 1 million er da også en pæn slat, tænker jeg. Din bog hedder 1 million historier. Hvordan kan der være 1 million historier inde i den? Den er jo ikke så tyk. Den er ikke så tyk, den er relativt tynd i virkeligheden, men der kan være 1 million historier i den, fordi den benytter sig af sådan et kombinationssystem, hvor hvis man åbner bogen her, så er der sådan nogle strimler, som gør, at man kan vælge, hvilke dele af historien, man vil kombinere med de andre. Altså der er 10 forskellige begyndelser, som så har 10 mulige fortsættelser, og der hver har 10 mulige fortsættelser osv. ned igennem bogen. Det vil sige, den øverste her kan blive læst op, men så kan den blive kombineret med en masse andre nedenunder, og igen en masse andre nedenunder. Det er korrekt. Hvad hedder det? Det er jo kombinations... Ja, det er kombinatorik. Jeg ved ikke, hvad systemet hedder. Altså, jeg har hugget det frem, det er franskmanden. Hvad handler din bog om? Ja, den handler om alt muligt forskelligt. Der er jo 10 forskellige begyndelser. Altså, begyndelserne siger jo meget om, hvad en historie handler om. Altså, den første begyndelse her, der er noget med en gammel elefant, og så... Næste, der er der noget med en mand, der står og kaster sokker ned i sit akvarium og sådan noget. Så den slags ikke specielt transcendente ting handler den om. Men når der er så mange forskellige kombinationsmuligheder, så må den jo også være en bog, som man ikke altså bare kan sætte sig ned og læse. Har du selv læst den i sin fulde længde? Nej, det har jeg ikke.
Det vil sige, du har skrevet den, men du har ikke læst den? Korrekt. Jeg har i hvert fald ikke læst det hele. Jeg har regnet ud så til gengæld, at det tager cirka et minuts penge at læse en historie. Og hvis man så læser uafbrudt 24 timer i døgnet, så vil det tage godt 694 døgn at læse dem alle sammen. Så det er jo ikke uladsiggørligt. Så når anmelderne skal anmelde bogen, så vil det tage dem næsten 2 år at læse den? Hvis de skulle læse det hele, ja. Jo, men uden at sove? Uden at sove, uden at gå på toilettet. Og man kan sige, hvis de ikke læser den hele, så kan man jo heller ikke tage deres anmeldelse seriøst. Oh, det synes jeg godt, man kan. Synes du det? Ja, fordi de kan jo gennemskue systemet relativt hurtigt. Hvordan kan hurtigere. Du vide det, hvis du ikke selv har læst den? Ja, men så jeg har jo skrevet den uden at læse det hele, ikke? Så hvis forfatteren kan skrive den, så kan de vel også læse den. Altså, jeg vil ikke kræve, at alle læsere skal bruge de der 2 år. Hvis vi nu skulle prøve at læse en af de her million historier, ja. Hvordan finder vi så frem til en historie? Ja. Men se, det er så viseligt indrettet, at der herude i højre margen er et lille tal. Jeg ved ikke, om man kan se det på fjernsynet. Det står sådan lidt med gråt. Ja. Der er så 0, 1, 2 og så videre. Det vil sige, at alle de her strimler, de er nummereret fra 0 til 9. Okay. Så for en enkelt given historie har sådan et tal, der befinder sig mellem 0 og 999.999, som så er den enkelte histories identitet, kan man sige. Okay. Hvordan skal vi vælge? Det kan man jo gøre på 10.000 måder. Altså man kan slå med en terning, eller man kan tænke på et beløb, eller et nummerplade, eller en dato for eksempel. Hvad hvis vi tager min fødselsdag? Ja, hvornår har du fødselsdag? Må jeg selv prøve at bladre? Ja, det må du meget gerne. Det vil så være 05. Du er født den 5. Og så vil det være 10. Ja, så er det bare 1, 0. Og så 67. Du kan ikke huske, om du har læst den her før, vel? Nej, det ved jeg ikke, om jeg har. Altså, det er så nummer 51.067. Ja. Skal vi prøve at læse den op? Lad os gøre det. Ja. Den lyder så sådan her. Den gamle elefant hakkede en klat slim op på kakkelvæggen. Den silede langsomt nedad, fuldt med øjnene af både dyret og dyrepasseren Hector. Begge huskede de, at han havde afsvoret sig sine gode manerer. Desuden krassede hans underbukser. Eller måske havde han ikke tørret sig nok. Numsekløe. Han fik ud af øjenkrogen øje på en gibbernakker. Fortiden var plastisk, og psykoaktive substanser var måden at forme den på. Han ransagede sit hoved for at hitte noget at putte i hjernen og fandt til sidst bunker af piller i sjove farver. Forsøget var blevet gjort, men ungdommen var væk nu. Livet var resigneret accept af rutiner både for mennesker og dyr. Samtidig fløj han 7 meter gennem luft, træ, metal og mursten og genopstod på den anden side. Flonk. Malkepigen Karin troede ham ikke. Viden er jo også en slags tro. Du behøver kun en nedrig sammensværgelse. Gud er død. Han stampede rundt i ring. Men ikke i dit hjerte, sagde hun, hvilket kun øgede hans vrede. Men hun skulle vise sig at få ret. Fantastisk. Tak. Tak. 1 million historier af Peter Adolfsen. Og jeg tænkte på, når vi nu skal sige godnat senere i programmet, hvis du så kunne gøre det ved at bruge datoen for i dag, 16.05.07, og så læse den som godnathistorie for seerne. Det kan jeg godt gøre. Tak. Den her bog har vi præsenteret før i den 11. time. Den er lavet af den svenske kunstner Adams, og det er en bog, som rummer nøglen til en masse hemmelige steder i Stockholm. Det var et program, vi sendte i februar. Så du det program? Det gjorde jeg. Hvis du skulle fortælle seerne, hvis der er nogen, der begynder her, hvad er det her for en bog? Ja, det er i hvert fald, jeg er ikke engang sikker på, at det er en bog. Altså, det er en papkasse, som man ved hjælp af sindrige systemer kan åbne. Og så indeni er der en række plakater og lidt tekst og sager, som sådan fortæller om det her projekt, som den her svenske billedkunstner har lavet i Stockholm, hvor han har et hus inde på det mest
det travleste trafikale knudepunkt i Stockholm, så vidt jeg ved. Ja. Som, hvorfra der så er adgang til det her underjordiske kanalsystem, så man har sådan en altså det er meget sindrigt, der er alle mulige detaljer med det, men jeg synes, at det er, han er en stor kunstner. Ja, altså. Det var også ham, der var med til at lave en lejlighed inde på hovedbanen, som jo var hemmelig og skjult i flere år nedenunder jorden. Og her, der har han altså så op til 10 forskellige hemmelige rum i Stockholm. Ja. Og vi sendte den svenske stjerneskuespiller Melinda Schinnemann til Stockholm for at være den 11. times kulturreporter og finde ud af, hvad der egentlig gemmer sig i den her bog. Just det, det her visede han mig. Det her skjulet findes någonstans på Slussen. Aldrig sett. Nej, inte jag heller. I hela mitt liv. Eller så är det något som man går förbi liksom. Varje dag? Vad är det här då? Det här är någon hissanordning eller någonting. Just det. Ja, precis. Det där kanske är dörren. Det är något system. Gud, vad märkligt. Ja. Och det här är själva inuti det där skjulet. Så att han har på den här smala. Det är jättesmalt. Så har han liksom byggt en säng då. Och sen är det en lucka. Det kanske är den här luckan. Här sitter den också. Ja, är det han? Det är nog han. Det är Adam. Ja, och så finns det hål så att man kan titta ut på. Man kan kolla. Ja, men jag tror att det är mitt emot här, tror du? Nej, kolla. Ja, okej, okay, det är längre upp. Det är mot upp. Ja, det är Mariaberget. Ja, för här ser man också McDonald's. Ja, just här det, här är hållplatsen. På den här sidan. Precis, vi typ... Ja, det är precis där i... Men kolla här då. Just det. Det är den man ser här. Ja, det är en stege. Okay. Men ska vi inte gå och kolla det här? Det är precis här nere. Jo. Vi gör det va? Ja. Så tar vi med oss den här, för jag fattar inte riktigt hur man kommer in. Okej, men vi tar med den här. Där. Mm. Ja, vi tar med oss hela boken så. Och det är liksom, tanken är att alla de här olika utrymmen är offentliga utrymmen, men som inte används längre och som de har, som liksom Stockholms stad har satt lås på. Så att man ska liksom, okej. Så man ska ge tillbaka de här utrymmena till folket. All right. Okej. Okay. Jag känner mig redo. Bra! Äventyr. Kolla vad smart alltså, det är helt otroligt. Det ser bara ut som en kartongbit liksom. Okej. Okay. Då går vi. Då går vi. Köper någon gott på Kassavar utan mer. Ja, det gör vi. Ja, det blir inte någon risig frutti här inte. Nej. Nu blir det. Det är skönt när mitt Stockholm är grönt. Sakta gå hem genom stan. En kyss, sen går man sakta igen. Sakta en tur genom stan. Och det är natt och på avstånd och skratt. Och man går hem genom stan. Bra, då är vi klara. En doft av hö. Från någon djurskärgårdsö smyger sig tyst in till stan. Ja, jag menar det. Folk kommer att vara såhär. Precis som din arm, så lätt och så arm känns sommarens vind mot min kin. Och natten står still, den finns inte till. En tystnadens skugga, en vind. Den är så kort och den glider tyst. Nej, när trästarna vaknar i stan. Klockan är två, hela himlen är blå. Sakta vi går genom stan. Sakta hit och tror en man i en båt. Stannar och ser på en svan. Kolla den här på hustaket där. Ja! Hur många ser den? Men gud, den har du sett den förut? Aldrig. Plötsligt är det bara, så liksom, bara för att man går med den här boken så hittar man andra saker. Man på allting, Born to be alive. Det är nästan som man förväntar sig att liksom, man lutar över det så är det en krok här med en nyckel på. Var går den nyckeln? Gud vad man tänkte mer så.
som barn. Det är sån barnslig, alltså den sortens äventyr och nyfikenhet. Ja. Det märkliga är att man egentligen så finns det ju kvar fortfarande igen. Mm. Fast man jag vet inte, man inte reflekterar inte på det sättet längre. Inte tid då. Och så tror man att man har hittat alla. Ja, precis. Eller gett upp kanske. Nej, vi har inte gett upp. Nej. Nu är det här som det gäller. Ingenting annat. Ingenting kan stoppa oss. Nej. Ja, det är otroligt att det finns till och med... Alltså att det faktiskt finns hus som man inte... Som bara står där. Ja. Och man tänker inte på att de finns ens. Mm. Där till exempel. Var kommer man då? Ja. Titta här borta. Tänk om det är huset som vi ska gå in i. Där. Det är fågelhuset. Ja. Fågelåken där. Men gud, det har jag aldrig sett förut. Det är en till längre ner. Just det. Undrar om det är några fåglar som bor där. Mm. Vi får knacka på. Fråga. Om det är någon hemma. Vi får knacka på. Fråga om det är någon hemma. Så borde det ligga. Så borde det ligga här någonstans. Det där. Det är inte kiosken som vi trodde innan. Bakom kiosken, nej, den går ju direkt in till väggen. Ja, för det var ju vi så. Det borde vara här någonstans. Precis här. På stangen. Där! Där! Där är det! Okej! Okej. Gud vad konstigt. Aldrig tänkt på. Det har jag aldrig sett. Nej. Det smälter ihop med trapporna. Ja, men det är ju precis det där. Men gud. Okej. Efter dig, Melinda. Tänk om man fastnar eller någonting. Man sticker in i fingret så sitter man fast där sen. Hallå? Är det någon där? Hur var det här då? Nej, det här verkar inte vara någonting. Jag vet inte. Nej, för jag tryckte på den. Ja, det är den. Jaha, så trycktes den upp och då öppnades den. Ja. Och det är så litet dag. Är det? Är det läskigt? Gud, det är jättelitet. Okej. Okay. Okej, okay, du går först. Ja. Oj. Oh, akta. Här är den här sängen också. Jag stänger dörren här. Hej då! Det var en tant som stod där. Nej. Undrar vad vi gjorde. Kolla nu. Och här men kan man låsa. Nu, det är nu vi kan stänga. Ja. Okej. Så. Just det. Och där ser du ut. Ja. Nej men du, då kanske vi ska lyfta upp. Ja. Nej, det gick inte. Ah! Jättetung! Ska vi gå ner då, eller? Gå ner direkt. Ja. Vi väntar med att käka tills vi kommer ner, va? Ja, absolut. Ja. Gud vad kul det måste vara att göra ett sånt här projekt också. Ja. Kolla, här är en tavla. Det är lite gammalt det här alltså. Det är ju inte helt... Fräscht. Nej. Vi är inte de första som har... verkar som. Nej. Men det där är så här bilder på... Titta. Vad intressant. Kan jag få titta på den här först? Här är... Här är de byggde tunnelbanan eller något. Och här är de här några gånger. Och en gammal bil. Gud, det här är Slussen då. Allt var öppet liksom. Ja. Okej. Okay. Här finns ju ljus också. Det finns en lampa, ja. Med ett bilbatteri. Men den är ju inte laddad såklart. Det här då? Var det ett... Är det ett fönster? Nej, det är nog igenbok. Ja. Igenbok. Det är ett fönster. Men det är nog, ja, precis. Oh. Här bor vi. Vi är precis nyinflyttade. Men ni kommer på fest. Inflyttningsfest. Vi har inflyttningsfest. Vi har massor med god mat och allting här. Kom. Ja. Okej, okay, men nu okay. Känns det ju som att man ska kanske
ner i underjorden. Ja. Men du, håller det för mig så håller det för dig. Ja. Okej, okay. Vilken man. Här är ju märkligt. Okej. Här är ju märkligt. Här är ju märkligt. Mysigt. Aj! Va? Fan, jag satte mig rakt på en... någonting. Rakt i... Jag skulle huka mig ner och titta här. Oj, oj, oj. Okej. Man vet liksom inte att... Det är så mycket säkert i stan som är uppbyggt så här. Som är tak eller golv, liksom laxgolv. Man tror att det är marken. Ja. Men det är det inte. Nej. När man stod där vid slussen förut. Ja. Så kom bussen förbi. Då kände man hur marken gungar här. Och hur länge håller sånt här? För evigt. Ja, för evigt. Men akta den där kanten. Här är det ju ett hål. Ja, där ska vi in. Och det är där vi ska sitta och äta vår chokladmos. Chokladmos. Men det är någon som har släpat hit. Saker att göra. Fråga Johan om ringbrynja. Och titta, här är olika figurer och grejer. Oh, men vi måste ju lämna någonting här då. Han har en snusdosa. Vi ska se vad han har. En keps. Mer snus. Bevis på att det är i Sverige. Vi måste ju lägga någon mask åt något slag. En spik hade jag med mig. Gummi? Ja. Jag ställer min spik bredvid dina. Jag ställer min spik där. Så. Mycket tandborste. Ja. Och men det här är ju kallis. Perfekt liksom att vara i när det är vinter och kallt säkert. Mm. Ja, det är säkert varmt här liksom. Mm. Det är ju rätt mysigt alltså. Det luktar inte så äckligt, gör det? Nej. Eller är det bara att jag inte känner? Det luktar ingenting. Det luktar bara... Kolla! Kolla där och där kan man också gå in. Jag kommer på att jag har ju en lampa på min... Mobil? Ja. Hallå? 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 Känner du? Men kolla, här har de ju satt upp bord och allting för oss. Nej! Titta! Det här är kul. En barnbok. Om man går vilse. Ja. Om man går vilse så kan man tänka på Mulle. Lär dig livets betydelse, står det här. Hur ser en vacker människa? Jag tänder det här, va? Mm. Vad var det du ville ha? Jordgubb? Ja. Och här är den här sköna potatis. Vill du ha ett spett? Ja, tack. Lax, tackar. Saffran och vitlaksspett. Var skulle det här smaka bättre? Jag bara undrar. Men nu ska man ju liksom skåla också. Mm. Okej. Okay. Skål.
Hej. Juhu! Trevlig resa. Jeg tror vi stannar här. Ja, tak til Melinda Schinnemann, den svenske skuespiller, som altså i aften var den 11. times udsendte reporter under Stockholm. Og hvis man vil finde ud af hele forhistorien til den her ekspedition, så skal man gå ind på den 11. times hjemmeside på dr.dk/11. Og så skal vi til at sige godnat, og det gør vi med en ud af en million historier fra din bog, Peter Adolfsen, som hedder En Million Historier, og som udkommer til august. Men her, der kan vi altså sige godnat med historie nummer 160.507, som vi har valgt ud fra datoen i dag. Værsgo. Livet er en rygeost. Små venner snøvlede Henrik til sine ciklider og plumpede et par sure sokker ned i akvariet. Depressionen antog sære former siden en gang, hvor han havde vist gården frem for en mulig lejer, og samtidig var en orne sluppet fra inseminatørerne. Daskende stiv proptrækker pik. Gårdspladsen, hvor der engang var en frugt af en slags. Men så huskede han, at alt frugt rådner, alt styrer mod sin opløsning, selv elefanter. Ingen hukommelse standser døden, end ikke med hjælp fra verdens grænser. En kugle har intet slutpunkt, men er verden en kugle? Han kørte støvlesnuden rundt i cirkler. Hidtil havde han været en klippe, men nu flyttede han sig over en trillebør. Det måtte være Katrine indbegrebet af distraktion, der havde glemt den. Han snurrede rundt og råbte, hvis ikke din ordenssans ligger i Sibirien, så er jeg en nedrig sammensværgelse. Gud er død. Han stampede rundt i ring, men ikke i dit hjerte, sagde hun, hvilket kun øgede hans vrede. Men hun skulle vise sig at få ret. Thank you.